Tack för ordet. Ja, det har blivit mycket världspolitik och allt möjligt här. Jag kommer nog hålla mig lite mer lokalt i Vårgårda och så här. Först vill jag säga att Sverige är ju ett jättebra land att bo i. Och Vårgårda är också ett bra ställe. Och här görs mycket bra. Det är inte tutal om det. Och de flesta är intresserade av att göra det ännu bättre, det är jag övertygad om. På lite olika sätt. Så min rubrik är: hur gör vi Vårgårda till en bra stad att bo i, samtidigt bevarar och utvecklar den lokala miljön och naturen? I vårt miljöparti i Sverige, eller Vårgårda, då underlättar vi ett miljövänligt liv genom att vi bygger energisnåla, miljövänliga byggnader, transportsystem och annan struktur. Vi utnyttjar så kallad grön skatteväxling och vi gynnar ett kretsloppssamhälle. Vi är i mångt och mycket ett liberalt parti, men det innebär inte att vi anser att det ska vara fritt fram att förstöra naturens gratistjänster. Vi är tyvärr alla mer eller mindre delaktiga i det negativa klimat och de klimatförstöringar och de miljöförändringar som pågår. Och vi vill ta itu med miljöfrågan på ett sätt som där alla bidrar till förbättringar. Det är bra med ett personligt miljöansvar agerande som finns, men det räcker inte om inte alla medborgare är intresserade. Alla vet väl att vi har alldeles för stort så kallat ekologiskt fotavtryck i Sverige. Vi har det jättebra här. Vi har hög konsumtion och en hög levnadsstandard, men vi förbrukar för mycket resurser. Så vi tror att ekonomiska styrmedel och lagstiftning behövs. Och för det krävs politik. Inte ett låtgåsamhälle som nästan jag hörde på Kenneth Max uttalande eller beskrivning om hur han vill ha det i Sverige. Vi förordar grön skatteväxling där det går. Ett grön skatteväxling, det innebär inte högre skattetryck, men en omläggning av skatter och kostnader så att de läggs mer på miljöförstöring och uttag av naturresurser. Och mindre skatt på arbete. Delvis också möjligt på kommunal nivå genom att lägga högre avgifter på sånt som förbrukar resurser. Hur kan vi då underlätta för medborgarna i Vårgårda? Vi vill arbeta för en miljövänlig infrastruktur. Och särskilt när man bygger infrastruktur är det viktigt att den leder åt rätt håll, för det är långsiktiga investeringar. Och det gäller energiproduktion, byggnader, avfallshantering, vatten och avlopp. Och det ska vara säkert och lätt att ta sig fram på cykel i kommunen. Lätt att återanvända, återvinna och handla avfall. Och det ska löna sig att spara på vatten och vice versa. Det är som jag sa tidigare att det är mycket bra i vår kommun. Men vi vill ändå driva den här utvecklingen mot ett mer miljövänligt samhälle här. Fortsatt. Allt kan inte göras på en gång, men riktningen ska vara åt rätt håll. Annars kommer vi ännu längre fel. Särskilt viktigt när vi planerar vår infrastruktur, som sagt var. En fundering. Vi har ju ganska många beredningar som vi har gjort i fullmäktige. Och fullmäktige är ju det högsta organet i Vårgårda kommun, som beslutande organet. Och då vill jag ha reda på egentligen hur de här beredningarna egentligen ska beaktas. Hur stor styrande effekt ni olika partier
anser att de beredningarna ska ha på kommunens verksamhet. Det är ju ändå framtaget i kommunens högst beslutande organ. Det vill jag gärna ha svar på. Sen Kenneth Max tog upp några frågor som jag kanske inte var överens med honom om. Jag vill upplysa om att du sa att man de vattenkraftverk som finns ska få drivas vidare. Ungefär så uppfattar jag. Jag kan bara nämna att alla de 10 vattenkraftverken som finns i Sävån mellan Säven och Mjön, de ger ungefär på årsbasis lika mycket som ett vindkraftverk ger på årsbasis. Och då kan man också, det är inte så att jag vill ha bort de här kraftverken, men vi ska se vad det är för relation idag. Och det är en utveckling som pågår mot effektivare energiproduktionsapparater. Och den ska vi inte motverka heller. Vi ska ha klart för oss vilken relation det är mellan olika energislag. De här, en fritt strömmande å där fisk kan gå upp och ner i en å, det ger oss biologiska gratistjänster och för all framtid. Vi har ju då en gång brutit den kedjan. Jag kan inte se att det är något felaktigt att återuppta möjligheten för fisk och så vidare att vandra upp i ett vattendrag. Och det kan gälla Sävån, det kan gälla andra vattendrag. Och naturreservaten. Nu är det ju så att människan påverkar mer och mer av naturen. Mindre och mindre områden är ju fria från mänsklig påverkan. Det är väldigt viktigt att vi ändå bevarar våra ganska få ändå naturreservat för framtida generationer och för allmänintresset. Allting är inte ekonomi, det är också natur, flora och fauna, och det ska vi vara rädda om. Men den frågan jag ställde, det är ju framförallt, hur ska de här beredningarna beaktas och vilken styrande effekt ska de ha? Då är det Gunnar Göransson, så är det bra. Kenneth har begärt replik, ja, då får du det. Tack för ordet, och jag blev omtalad så passar jag på att begära replik. Och Ingmar fattade mitt inlägg som att det ska vara fritt fram och förstöra miljön, men det är ju inte så vi har tänkt, utan till exempel kan det vara så att vi här i Moderaterna här i Vårgård och gärna driva en politik där vi tittar över det här med fornminneslagstiftningen till exempel. Det kan vara så att här har ju bott människor i många år. Och liksom, man vill ju bo på de populära platserna, men nu som det är så får man inte bo på de populära platserna, för där har bott någon annan för 1000 år sedan. Och det kan ju vara då att det är fornminnen då, och det kan inte vara så märkvärdiga saker, utan det kan vara att man har skrapat lite in sten och kallas skålgropar. Och det finns ju tusentals sådana, och alla kanske inte behöver finnas kvar. Så vi tycker faktiskt att man ska kunna titta över det där. Vi vill faktiskt bo på de fina platserna här i Vårgårda. Och vi vill inte bli hänvisade av länsstyrelsen till att bygga inom Mössahöl, alltså, för det är ju faktiskt det som återstår nu i Sine och Asklanda och några sådana här. Där de har köpt med fornminnen med en gödselspridare. Alltså. Vi vill ta ett samlat grepp och liksom säga att okej, den här typen av fornminnen, vi bevarar det här, men här kan man få bygga. Och det är inte bara att gå fram och förstöra miljön hur som helst. Sen när det gäller med vattenkraften, det är ju faktiskt verk som finns och producerar el på ett miljövänligt sätt och lokalproducerat, och det ger arbetstillfällen här. Och till exempel som Ovi i Landa, han hindrar inte på något sätt flödet i ån, utan det är alltså ett sidoflöde där han vill lägga ett vattenkraftverk. Och det har han fått lägga alltså flera hundratusen kronor, och ändå får han inte bygga detta. Och det är bedrövligt, och det är alltså ett sånt
övergrepp mot befolkningen som myndighetspersoner gör. Och det är därför vi vill införa det här tjänstemannansvaret. Så att myndigheter ska inte få behandla folk på det viset. Tack. Ordförande, presidie, ledamöter. Ja, det är allmän politisk debatt inför budget. Budget är inte så lätt att få ihop. Och framförallt det är mycket material som vi så småningom kommer till få. Jag skulle vilja börja med att säga att Sverigedemokraterna har upplevt det mycket positivt att delta i budgetarbetet tidigare. Och att vi än en gång vill tacka förvaltningen som förut varit så behjälpliga med detta arbete. Även Lasse tillsammans med förvaltningen har på ett föredömligt sätt lotsat oss igenom de procedurer som vi haft mindre kunskap om. Ja, vi har en ny kommunallag som vi har fått med förvaltningens hjälp en rejäl genomgång och utbildning i vilka förändringar som skett och framför allt vilka viktiga delar som berör vårt arbete i kommunfullmäktige. Vi har också haft temadag, omvärldsdag, som handlar om IT och sociala medier. Det har också varit på ordet ikväll här med IT och så vidare. Daniel Dahlén var inne på detta bland annat också. IT, det är väl lite grann min kunskapskälla där jag kan en hel del och varit inne och pratat om detta tidigare. I det här omvärldsdagen så var det aktuella frågor som framkom i grupparbeten när det gällde just kommunens hemsida och övriga IT-funktioner som berör information till medborgarna. När det gäller IT till exempel, det var uppe förra årets genomgångar, årets omvärldsdag. Samt i Sverigedemokraternas ej förberedda motion just om hemsidan. Vi måste ta till oss att IT är allt större del av vår vardag, där även jämställdhet kommer in i bilden. Helt beroende på hur vi vill ha tillgång till IT. Därför vill jag upprepa det jag sa förra året, citat. Vi behöver bli bättre där. Detta gäller såväl kommunens hemsida som tillgängligheten till vår förvaltning när medborgare försöker nå ansvariga och få svar på frågor och annan hjälp. Det måste vi ha en fortgående process för att förbättra oss. Förra året vid Lars Strids genomgång inför budgetarbetet tog han fram vikten av ökade krav på den politiska processens effektivitet. Vi har till exempel väldigt långa beredningstider för motioner. Övriga viktiga saker som vi måste arbeta med enligt Lars Strid är mål och resultatstyrning, våra politiska mål och vad det kostar och vad vi får eller vad vi ger medborgarna. Samt medborgarperspektivet. Vad vill medborgarna ha? Och vad fick de för något? Omvärldsanalysen gav oss också indikationer på vilka trender som vi kan förvänta oss inom de närmaste åren. Jag kommer inte att kommentera alla dessa områden utan vi får ta till oss denna information i vårt kommande arbete. Värt att nämna nu kan dock vara på senaste tid har slagits upp stort i media att undersökningar visar att den psykiska ohälsan blir sämre och särskilt då för de yngre. Nu finns det handlingsplaner som till och med står på kvällens dagordning. Det är viktigt. Inför budgetarbetet kommer vi Sverigedemokrater försöka prioritera skola, omsorg och tryggheten. I tidigare budgetar har vi också satsat särskilt på de äldre, så det är inte omöjligt att vi gör det så också i år. Jag vill också framföra att jag tycker vi är bra på att prata och lyssna på varandra partierna emellan.
Och slutligen, ja, vi pratade mycket, ja, det var Tony Wilner pratade om politiken. Jag blev glad att höra detta, för det är ungefär samma saker som jag framför tidigare, att vi politiker bör bli fler. Vi behöver ha bredare kunskapsområde. Vi behöver bättre kontakt med medborgarna. Här i kommunfullmäktige har vi tidigare haft uppe det här med att vi ska ha bra information när man kommer in som medborgare på kommunfullmäktige. Och det tycker jag också att vi ska bättra oss, för vi har faktiskt diskuterat detta och det skulle bli bättre. Ja, när jag har sagt detta vill jag avsluta med att vi Sverigedemokrater ser med tillförsikt fram emot ett givande budgetarbete. Tack för ordet. Presidier, fullmäktige, åhörare. Jag måste få dela med mig bara av min kristdemokratiska vision ändå. Att för vågor, att vi ska bli ett samhälle där vi sätter barnen främst. Jag tror ju att det är ett område där vi ska profilera oss för en framtid, för att få uppnå vår vision, för att få för att bygga ett samhälle som är hållbart framöver. Att visa upp att vi är Vårgårda. Vi är framtiden för de som planerar att bygga familj. Och där de kan växa upp och ha ett bra liv tillsammans med sina barn. Jag blev väldigt glad. Vår hemsida tycker jag har fått sig en uppryckning som är riktigt bra. Jag blev väldigt glad när jag såg att där gällde barn och föräldrar som låg överst idag. Kring ett föredrag som ska vara på familjecentralen. Kring kemikalier. Något som finns i varje förälders oro som just nu är väldigt stort bland många föräldrar till barn. Och att vi möter upp, att vi kan informera om detta. Familjecentralen är jättebra. Men som vi vet också, ska vi kunna bygga ett hållbart samhälle framöver, så vet vi att den psykiska ohälsan, den måste vi jobba med för framtiden. Vi ska bygga psykisk hälsa hos våra barn och hos våra föräldrar, hos våra äldre, hos våra alla, hela befolkningen ska framöver också kunna må bra. Om vi inte nu satsar på barnen när det gäller och fler barn mår sämre, då får vi inget hållbart vårdare heller. Så det är oerhört viktigt, ser jag, för framtiden. Samhällsgemenskap, det är ett sånt där ord som funnits inom Kristdemokraterna i många, många år. Det hette vår tidning förr, nu heter det inte det, men så samhällsgemenskap, det är ett sånt där grundord tycker jag. Som jobbar med mig i alla fall, att det är det vi ska bygga. Och det handlar om integration och det handlar om ett hållbart samhälle. Jag ska faktiskt läsa lite citat från Kristdemokraternas principprogram. Människor utvecklas, mognar och mår bäst i små grupper. I den lilla gemenskapen som en familj utgör får familjemedlemmarnas möjlighet att ge och möta kärlek, omtanke och förståelse, men också ställas inför krav och ta ansvar. På det sättet anknyter familjen som gemenskap till människans djupaste behov, behovet av att bli sedd och att inte vara utbytbar. Det är den byggstenen som vi bygger den här samhällsgemenskapen av, de familjerna. Det är i mötet med andra människor som vi formas som personer. Trygga familjer och andra nära gemenskaper är därför en förutsättning för en välfungerande samhälle. Ingen familj är dock den andra lik, och det är viktigt att ha med sig. Alla familjer kan se olika ut.
Vår utgångspunkt är därför att familjen och andra nära gemenskaper själva så långt som möjligt ska ha makten att utforma den egna vardagen. Det offentligas uppgift är att ge stöd i det här arbetet som familjen har. Men det finns också tillfällen när familjen inte är den trygga platsen som den borde vara. Och då måste det offentliga finnas där för barnens skull. Och som vi vet så är det jättesvårt för många i dagens samhälle att få det här att gå ihop. Men att vi ändå ska ha det på vår agenda. Hur kan vi stödja, hur kan vi på bästa sätt bygga trygga familjer i Vårgårda? Vi har ju vårt program som ni säkert vet att varje familj ska ha möjlighet att få stöd på en familjecentral. Och det ska ju gälla även de som har funktionshinder hos barnet eller hos föräldern. Så ska de kunna få det stödet. Och familjerådgivning, det pratar vi inte så ofta om, men det ska också vara någonting som vi uppmärksammar. Och som det finns information om att man kan få det. Kanske när man får sitt första barn. Man ska få information och veta vart man vänder sig när man behöver hjälp. Och föräldrastödsprogram, att det finns. Det finns ju med nu i den här handlingsplanen som vi tar. Att vi ska utveckla föräldrastödsprogram och att de ska gälla från 0 till 18 år. Där har vi en uppgift att ta tag i. När det gäller äldre så har ju vi i Kristdemokraterna också mycket på vår agenda. Varje person över 85 år som vill ska garanteras plats i anpassat boende. När de själv bedömer att behovet finns. Att det inte ska behöva biståndsbedömas. Anhörigstöd, någonting som man behöver ständigt jobba med. Det finns stora brister i vårt land. När det gäller att skapa arbetstillfällen för de som har funktionshinder så tycker jag att kommunen ska vara ett föredöme och anställa fler personer med funktionshinder i vår verksamhet. Ja, det finns mycket som man skulle kunna lyfta upp när det handlar om att ta hand om varandra och göra ett samhälle där vi alla mår bra i framtiden. Det här är lite vad ni kristdemokrater står för och vill lyfta fram.